finta mig. Right. Han gick in i majsen. Så jag tror vi gör så att vi chansar, smyger dit, sätter oss. Så vi bara hoppas att vi vinner allting, att det lirar. Vi kör på det. Slut så. Jag passar ner här. Jag ställde kameran på vänster. Ner här. Drog bågen upp. Det värsta var att jag tassade fram för att få komma över gräset. Då lyfter han huvudet. Jag bara nej. Och sen bara skakade så bara försöker jag gick bara rätt på. Bara fokusera bakom bogen och sen small det. Jag ska kolla. Han slog ihop här precis. Här är pilan ner. Så är det blodigt i alla fall. Sätter den i kokret. Ska vi se om vi hittar honom. Så jag kan inte ha gått så långt. Det bara smällde i majsen. Krossat en majsplanta. Fy tusan. Han har inte gått så långt. Ja, det här blodspåret är helt galet alltså. Sådär då. Ja men då, tre jaktdagar. Vi satt på kvällen på onsdagen då. Och jag har hållit på och pyschat i varje gång. Och jag har varit inne på rådjur. Inne på bockar. Och i morse så hade jag en bock. Jag regnade, det var lite skitväder hela dagen. Det var så här. Kameran ger en rättvisan. Blåser och regnar. Så jag satte mig vid en buske och sen efter ett par timmar då knäpper det bakom mig. Jag hinner typ vrida huvudet så kommer en bock. Bara rusar förbi mig. Och han springer runt 500 meter så ser han stanna på ett ställe och så lugnar han ner sig på att beta. Jag tror jag har med det. Och sen då tänker jag, då gör jag en stor jäkla lov och kommer från andra hållet. Så att då borde han ha hunnit lugna ner sig helt och så kan jag komma från ett helt annat håll. Och då när jag smyger på den vägen då ser jag den här bocken på 70 meter. Så kliver han ut ur remissen. Och går mot, det går ju som en gräs. Det är klippt i mitten liksom, för fasanerna. Han går över det och så står han med rumpan och då mäter jag, då är det 50 meter. Så då kliver jag in mot gräset så jag inte ser han och så räknar jag. Så bara går jag 25 steg. Då tänker jag, nu måste jag närma mig. Så då saktar jag ner lite, sen upp med kikan, tittar.
Och så ser jag honom då, då står han och betar ut i det här mellan gräset och majsen. Så då ställer jag kameran bara för att jag hinner inte hålla på. Så kryper jag ner, drar bågen, går upp och då sticker det upp för mycket gräs framför honom. Så då tar jag ett steg fram och då vrider han upp huvudet. Men då är det liksom, det är precis att jag kan skjuta överkantgräset. Men det gick ju skitbra. Alltså det här blodspåret är nog det galnaste jag varit med om. Det är en G5 Megamit fram. Så 2 tums. Och det funkar grymt. Utskottet är här. Det ser inte så farligt ut, men jag har skjutit av det benet jag har. Och så har jag skjutit in på inte sista redbenet. Så mycket bakom bogen typ. Men det ser lite jäkligt ut. Men jag har på som en dåre så jag är skitnöjd. Jag har varit inne på, jag vet inte hur många bockar. Det är andra bockar inne på 15 meter eller ja. Det kan man bryta och gå hem. Nu är det inte lika, det är så bra om man skjuter en bock, då kan man hålla på med lite sån här dårprojekt. Testa konstiga pass. Så jag tror jag har sett jag vet inte om jag klipper med det. Jag smög in på en enhornad bock, gammal mördarbock. Jag var inne på 35, så vänder vinden. Så jag kanske försöker skjuta den. Se lite. Just det. Det är första bocken, det första viltet med Matthews V3. Och det funkar ju jäkligt bra. Det var... Den bocken tror jag har gått vidare. Så jag ser en bock där borta. Så vi ska se om den kan smyga till närmaste busken här och se vad vi gör därifrån.
jävla galet. Det här var sjukt. Alltså jag har stått... Ska vi se. Jag har stått här i jag ska kolla klockan. Jag tror det har gått en och en halv timme. Och han har ju legat. Han har legat upp där. Ska vi se vad det är. 23. Vad det stämmer. Ja, det är galet alltså. Det är helt sjukt. Men så jag skjuter den bocken. Det är ju en bock jag smög på från början. Och den, jag tänkte det är 100 meter att gå. Så jag går och kollar vad som hände med den. Så ser jag den här bocken här. Så då tänker jag att vad tusan. Ja, vinden är bra. Jag provar och jag provar och smyger så jag liksom kollar vad situationen är. Så kommer jag hit och jag tar mig in liksom på 70 meter kanske. Då går han in i gräset. Det går kanske 10 minuter. Så ploppar han ut i gräset. Jag ser huvudet på honom. På väg mot mig på kanske 40 meter. Så jag upp med kikaren, kollar liksom och sen gör mig beredd. För jag tänker han kommer komma längs kanten här. Perfekt. Och jag hinner mig precis göra det. Så hör jag språngsteg. Och då kommer, jag vet inte om jag fick med på film. Han springer alltså rakt på mig. Han ska in, jag tror han ska in och ta lega. Jag vet inte vad planen var. Och han fattar väl att någonting är konstigt. Så han liksom kommer emot mig så och så viker av på 5 meter. Och så stannar han här på 25. Jag drar bågen där liksom. Tänker jag får bara en lucka så tar jag. Men jag ser bara huvudet. Och till slut så tar jag ner bågen så bara väntar jag. Tänker. Får se vad som händer. För det är liksom inte en chans att skjuta. Och då så han står ett tag och sen börjar han slappna av liksom. Och börjar beta lite. Jag tänker att det är intressant. Och sen börjar han ju gå ner här och så börjar han ju komma mot längs kanten. Jag tänkte det är perfekt. Så han skulle gå liksom 2 meter till så hade jag ett läge. Så jag var ju beredd och sen jag tror jag kollade åt höger och sen när jag kollade tillbaka då var han borta. Och då alltså om man inte gick upp i rök så kan han ju faktiskt bara lagt sig ner. Då tittar jag med kikaren och till slut så ser jag ser bara hornen. Och då väntar jag. Så jag ska kolla hur lång tid det var. Men det var i alla fall en timme. Och sen kommer en hare. Och sätter sig här. Och jag tänkte konstigt att han liksom inte, för han ligger och tittar hit och så har den kommit bakifrån. Så jag tänkte kanske, någonting borde kunna hända. Men det händer ingenting på tag. Och sen från ingenstans bara så hoppar han upp. Och det är då jag startar kameran. Så då hoppar han 5-6 meter dit. Och så står han och tittar hitåt, vilket jag antar är haren. Jag drar bågen och sen är jag på och då står han så jäkla vridet så jag tänker det är dumt. Och sen har jag en liten, jag kan liksom urskilja bogen i. Och sen vet jag att det bara är gräs. Så jag tänker det är ingen fara att skjuta igenom det där för det är liksom en meter. Så vrider han tillbaka huvudet och tänker att nu är det lugnt. Så jag skjuter och jag sköt lite högt då. Så han slog ju bara på plats. Men när jag kom fram så såg jag träffen och det är under ryggraden. Så då är det liksom ingen fara. Då bör man inte, i taggutskott vill man gärna skjuta en pil till. Men han var död när jag kom fram. Det var ju många sekunder. Så det gick bra. Dag 3, jag har hållit på som en dåre. Så jag tror jag sa det förut. Pyschat och jag har efter bockar och sprungit runt. Alltså jag vet inte hur många kilometer av de här fälten jag har rört mig runt för att få en lämplig
ett lämpligt sätt att smyga från. Och sen så bara blir det så här. Men det är väl så, tillräckligt många försök till slut så sen är det lite. Pilen låg 15 meter bakom. Ska se, jag smsar Nisse. Jag sa nu kommer de inte låta mig sova inomhus. Ja, det är ingen som. Inte vad det händer. Det här är helt absurt. Jag kommer ner här längs vägen, tittar upp, då står ett rådjur. Det här är 33 meter stod den. Det tog högt dock alltså. Jag fattar inte riktigt. Jag tyckte jag låg jäkligt bra. Vi ska kolla hur högt det var. Det kanske var att jag la 35-pinnen lågt och sen tjock gick skottet. Och det tog ju högt. Men han dog ju fort. Han sparkade bara några sekunder. Här också. Oj jäklar ja. Jag har sparkat ganska bra. Här är han. Ja, alltså det här är så vad heter det? Omotiverat. Jag blir släppt 100 meter härifrån. Jag går ner på vägen. Jag ska egentligen vidare till ett område. Ja, egentligen, det här är kanten på området jag ska jaga och sen vidare ut. Tittar över den här lilla dammen här. Ser ett rådjur. Okej, ja men det är liksom ett rådjur. Kul. Upp med kikan. Då ser jag att det är en bock. Slår lasen 33 meter.
Och jag tänker att han kommer säkert fortsätta rätt upp i skogen. Men det gjorde han inte. Han började snurra runt här. Så jag får upp kameran. Kameran ligger i höftväskan. Så jag får ut kameran, upp med kameran, regga kameran. Och så mäter jag ändå 30 prick. Jag fattar inte det, men det är ju massa skrap här. Så han hade säkert kommit närmare också. Men så fick jag en bredsida. Jag tyckte jag låg så jäkla bra när jag sköt. Men ja, jag är så här högt. Utskottet är ganska bra i höjd. Så. Ja. Men det är som det är. Helt... Alltså... Ja. Det är galet alltså. Jo fasen. Han är rätt gammal. Det är nog en returbock faktiskt. Vad kul. De andra två har skjutit är ganska, de är unga. Alltså jag hade ju inte ens börjat jaga. Jag hade ju bara inte promenerat, men typ. Jag vet inte vad jag ska säga.